Hej, jag heter Mikael McCarthy och är kommunens brottsförebyggande samordnare. Mitt uppdrag i Södertälje kommun det är då att som brottsförebyggande samordnare förebygga brott. Och en viktig sak i det här är föräldramedverkan och att vi då utbildar föräldrar till att bli bättre föräldrar. Det här är en strategi som vi i rådet kör och vi har olika program för det. Det viktigaste här som vi i rådet tycker är att vi jobbar liksom utifrån kunskap. Att vi arbetar med metoder som vi vet har en förebyggande effekt. Sen kör vi ganska många kampanjer genom året. Till exempel föräldrar kring Valborg, att man inte ska langa till sina barn. Så att vi har en anti-langningskampanj. Vi har fyrverkerikampanj i december där vi förmår folk att inte då köpa fyrverkerier till barn under 18 år. Det jag bidrar med när det gäller att öka tryggheten i Södertälje är att jobba då som brottsförebyggande samordnare i Södertälje. Och i vårt brottsförebyggande råd som vi har så jobbar vi då för att minska brottsligheten och för att minska droganvändandet. Och det här gör vi på olika nivåer och på olika sätt. Det är ett spännande jobb som vi håller på att utveckla för fullt.